Okej, välkomna ska ni vara till skolwebinarium nummer 11. Vi ska hålla på lite grann med lite fortsättning på förra webbinariet som handlar lite grann om öppna lärresurser eller Open Educational Resources. Och idag är det faktiskt jag som ska hålla i det och jag har lite hjälp av Kristina Alexandersson. Du kan säga hej Kristina. Hej Lars, jag heter Kristina Alexandersson. Ja, precis. Jobbar på Internetstiftelsen, projektledare. För digitala lektioner på er webbsida, som ni producerar på er webbsida. Men har också varit projektledare, eller är projektledare för Creative Commons. Ja, det är. Och jobbat massor med öppenhet och skolfrågor länge. Mm. Som sagt, bakgrunden till de här skolwebinarierna är ett skoluppdrag som vi har på Riksantikvarieämbetet som ett regeringsuppdrag. Då, och i korthet går det ut på att försöka se till att kulturarv används mer och enklare för i skolundervisningen. Så är det i korthet då. Som sagt, idag ska vi prata om hur man kan göra digitala lärresurser så enkla att använda som möjligt. Och lite grann, som sagt, därigenom kommer vi snudda lite grann på de här rekommendationerna som UNESCO har släppt för öppna Open Educational Resources. Det var ingen bra översättning riktigt, det var inte bestämt ännu. Okej. Jag tänkte börja med en inledande presentation och sen så tar vi kanske ett litet kort break och sen så är det öppet för frågor, diskussion och reflektion, whatever. Så att så gör vi. Jag tar och byter skärm nu till en sån här PowerPoint. Nej, jag måste nog göra så här först. Så. Prosit. Prosit. Hur mycket pollen idag? Okej, ser ni bilden? Hallå? Jag ser bilden, så att om du litar på att jag ser den så ser alla andra det jag ser. Perfekt, då kör vi. Som sagt, först och främst ska jag säga någonting om det här med omfattning på det hela. Vi kommer inte prata hur man exakt pedagogiskt kommer utforma digitala lärresurser, utan det är ni som kan pedagogiken i första hand eller kan vet hur man ska inhämta den kunskapen. Vi kommer mer prata om digitala lärresurser inom kontexten webben, eller webben som media i första hand. Då. Och allt som vi pratar om är tips. Det finns inga som helst krav eller någonting att ni behöver införa något av det här, utan se det mer som inspiration eller något att fundera kring. Då. Förra webbinariet så pratade vi om Open Educational Resources. Så ni som inte var med eller inte hunnit titta på kan bara snabbt ögna igenom det här så får ni en liten recap på vad det handlar om. Kan inte du ge oss en recap istället bara för att vi okay, nu vi har säger du lagt så här. Fram texten för att läsa igenom det. Ja, så här, väldigt kort. I princip alla resurser som kan användas inom undervisning, oavsett format eller vilket medium man använder. Och som dessutom befinner sig i som är uppe inom det public domain som man pratar om, eller är upphovsrättsskyddare, men är släppta under en licens. Som gör att man kan utan kostnader återanvända den, förändra den och distribuera den vidare utan några som helst hinder. Så det är en definition av vad en OER är för något, en Open Educational Resource. Varför är det här viktigt för kulturarvsinstitutionen eller de som jobbar med skolan? Det är bland annat möjligheten att kunna använda och anpassa digitalt material som undervisning. Det ska vara lätt att liksom få in det i sin undervisning utan att behöva förändra, ifrågasätta eller undra över hur man får använda det. Vi kommer fram till det lite grann lite senare tror jag. Och vi kan fördjupa oss i det där, för att det där är ju en fråga om också hur man ställer sig till just de här frågorna. Jag ska bara säga som sagt att skoluppdraget då jobbar mycket med kartläggning för att förstå nuläget. Vad är det som AMV står för, arkiv, museer och världsarv? Vad man gör idag för någonting kring digitala lärresurser och vad man inte gör ibland också. Och vad finns det för hinder och vad är det som fungerar också i skolan?
Och vi har jobbat mycket med både lärare. Jag tror vi hade en enkät på 1700-1800 lärare. Och vi har pratat mycket med kulturarvsinstitutioner och olika företrädare för det här. Det finns en länk här, jag delar ju den här, där ni kan läsa mer om själva kartläggningen och bakgrundsmaterialet till det här som vi pratar om idag. Men lite snabbt här då, skolans problem då, väldigt kort sammanfattat. Dels har de väldigt svårt att hitta digitala lärresurser på webben. Det som ni distribuerar och erbjuder har lärare jättesvårt att hitta. Mycket för att de inte har tid. Det finns på så oändligt många hemsidor och olika tjänster. Och det finns inte en sportslig chans att hitta saker och ting. Eller det tar oerhört mycket tid. Materialet har varierande användbarhet också. Allt är inte jättebra. Mycket, det mesta är faktiskt riktigt, riktigt bra. Men det finns möjligheter att förbättra och utveckla det. Och det är det vi kommer fokusera på idag då. Och sen är det givetvis många arkiv, museer och i världen som inte har några digitala lärresurser. Och det är också ett sådant här utvecklingsområde. Så om man ska koka ner det där så finns det två problem för skolan idag. Det är att de har svårt att hitta saker och ting på internet. Och de har ibland svårt att använda det materialet man råkar hitta. Så lite kort nedkokat är det där. Arkiv och museerna då. Vad de pratar om är att framförallt att onlineverksamhet är ofta nedprioriterat. Det återkommer ganska ofta. Sen pekar man också på att man ibland inte har kompetens eller resurser, eller båda och, för att faktiskt göra digitala lärresurser. Och det är ju klart att det är ett litet problem det då. Men många av dem som har fantastiskt mycket material, väldigt, väldigt bra material, pratar ofta om underutnyttjande. Och det är även alltså de institutioner som har ganska stora, kända sajter med massor av material och väldigt uppskattat så här. Pekar på att de menar på att inte deras material används särskilt mycket. Det är också lite intressant. En fråga som ofta dök upp i de här diskussionerna, dialogen, är att många tycker att ja, men det är tillgängligt på webben då. Men tillgängligt är en sak och det är ju kanske mer en hygienfaktor då, men det betyder inte alltid att det är användbart. Det är också en sak man måste fundera lite grann på. Tillgängligt innebär inte heller, som jag sagt, att det är hittbart då. Så man måste komma bortom den här diskussionen och tanken om att vi har tillgängliggjort våra digitala lärresurser på vår hemsida. Det är ett första steg, men det är inte tillräckligt. Det är den slutsats man kan dra av de diskussioner och det vi har pratat om. Som sagt, idag kommer jag bara prata just om hur man kan göra saker och ting användbart. Då. Och ganska grundläggande saker som handlar mer om webben som media snarare än pedagogik eller så. Och så jag tänkte att jag skulle börja här med lite tips hur man gör för att försvåra användning och vidareutnyttjande av digitala lärresurser. Det här är alltså en skriv ner de här tipsen så vet ni exakt hur ni ska göra. Det är lite tillspetsat. Tips för att man ska lyckas med en misslyckas, ja, eller vadå? Vi kanske återkommer till det, men det här är så här pedagogiskt grepp. Vi får se. Jag tänker att pedagogiskt kanske man inte ska berätta vad man inte ska göra. Man kanske ska berätta vad man ska göra. vi återkommer till det. Jag vill skapa ett mått av igenkännande här. Mm. Okej, okay. Det är bra, Kristina. Okej, gör så här. Se till att skapa osäkerhet och gör det omöjligt att använda grejerna. Och det kan man göra genom att till exempel sätta copyright på alltihopa. Det är ett jättebra sätt att se till att det är jättesvårt att använda. En annat grepp man kan göra då, det är att inte säga någonting om vad man har för rätt att vad en lärare och elev får göra med ett material. Det är jättebra. Och sen om man använder Creative Commons-licens då, så kan man gärna använda non-commercial. Det är också ett ganska bra sätt, för det innebär att exempelvis ett förlag kan inte ta materialet och vidareutveckla det och sprida det vidare i sitt material. Sen är frågan om friskolor ens får använda material som är markerat med non-commercial. Så vitt jag vet får de inte det. Men det är en jätteosäkerhet kring det, då väljer man bort. Skapa osäkerhet, sätt non-commercial, så har ni säkrat upp att förmodligen friskolor inte får använda era resurser. Och man använder ju gärna då sådana här markeringar, ni ser längst ner då med CC BY, CC NC och så vidare.
Så ser ni det där så vet jag att, eller sett ni det där så vet jag att jag har sett till att det är lite svårare att använda resurserna. Så kan man ju satsa på att lägga ut saker till med låg kvalitet också. Eller inte tillräckligt bra kvalitet. Lågupplöst, små bilder, gärna klistra in i Word-dokument eller stoppa in i PDF-er. Det är ett alldeles utmärkt sätt att försvåra för vidareutnyttjande. Ytterligare en sak, det är också att bara dela resurserna som PDF-er, stoppa in sina olika komponenter som ofta en lärresurs består av. Då. Stoppa in en PDF och sen kanske gärna till och med stänger den så att det inte går att ändra i den. Då har man också sett till att det är svårt att använda materialet. Ytterligare ett trix man kan ta till sig det, satsa på alla former av speciallösningar. Man ställer krav på, man måste ha särskilda installationer av program och så vidare. Gärna köpa dyra manicker, VR-grejer eller någon form av teknik som kräver att skolan måste installera saker och ting. Det är ett jättebra sätt att se till att inte saken används. Men nu, Kristina. Nu kommer den pedagogiska delen här. Ja, precis. Hur man ska göra. Ja, skapa trygghet kan man göra. Det är ett bra. Alltså, och framförallt att jobba med explicit. För det första var explicit. Man kan sätta full upphovsrätt. Det är bättre att göra det än att inte säga någonting. Och, men givetvis se till att det är öppna licenser då. Inte är de här låsta instängningarna. Och sen att man märker alla komponenter som finns då direkt mot komponenten och inte lägger det någon annanstans på hemsidan lite otydligt. Och använder man Creative Commons eller Public Domain-märkning då, så är det den här typen av licensiering som man väljer i sådana fall. Det är inte alltid man kan välja det, men man bör eftersträva det då. Så kan man välja då som sagt att dela i högsta möjliga kvalitet, upplösning i det här fallet när det är bilder, men det går inte att säga exakt vad högsta möjliga är då, utan det måste ju kontexten lite avgöra vad som är rimligt också. Det finns ju gigapixelfoton till exempel, 8K-filmer och sånt där, men någonstans får man tänka sig att det ska vara användbart i ett klassrum då. Som sagt, fristående komponenter då, istället för knö ihop alltihopa på Word-sidor eller PDF då, så kan man ju faktiskt ta varje olika komponenter, märka upp dem så att var och en av de här är som byggstenar snarare än som hopkladdare då. Jag hittar på några exempel här då. Och gärna använda öppna filformat också. Man kan givetvis baka ihop allt i en PDF, men inte bara som PDF, utan PDF kan vara mer än en paketering för att mer kommunicera hur det är tänkt att användas. Man kan använda den här Lego-analogin då. Med lösa bitar kan man göra väldigt många olika saker. Limmar man ihop alla de här bitarna i en klump så är de inte möjliga att faktiskt förädla eller anpassa till ett lokalt, en lektion till exempel, eller lokala förhållanden. Det är sånt som lärarna efterfrågar, de vill kunna anpassa sitt material. Som sagt, jag pratade om att man ska undvika speciallösningar då, till exempel filformat som kräver att man måste installera ett program på skolan. Det får de i regel inte göra, eller också måste gå till IT och så tar det ett halvår innan det händer, om det händer. Allt som innebär att de måste köpa programvaror. Sånt som kräver väldigt speciell eller dyr hårdvara, inget bra. Och sådana tjänster som kräver att man skapar konton och loggar in, det är också ett bra sätt att se till att saker och ting används. Att undvika det, man ska inte göra det. Och sagt, det här är egentligen de enda sakerna som det finns lite hårda krav kring då. Och det är kristallklart vad gäller att de här digitala lärresurserna måste tydligt knyta an till läroplanerna. Ni vet det här. De flesta vet det här. Men vi har stött på att nej, det behöver inte. Det ska vara lite inspiration de här materialen vi delar. Men ska det användas så är det en stor fördel att det är väldigt, väldigt tydligt till läroplanen. Som sagt, ni vet det. Sen kommer den här lagen om tillgänglighet till digital offentlig service också.
Och den blir ju skarp här under året, så att de här resurserna man gör ska ju följa vissa normer och lagar och regler och så. Men jag tar inte upp mycket mer om det här, utan mer pekar på det som att det är något som är jätteviktigt att ha i åtanke när man gör sina digitala lärresurser. Yes, vill vi ha kort paus eller ska vi köra på? Om du sammanfattar, så när man ska göra material då, pedagogiken har man redan och man har stoffet och läroplanen har man koll på. Men sen så ska man tänka sig att man skapar legobitar som inte är fastlimmade i en pdf. Man kan ha dem där fastlimmade också, ett förslag på hur man ska använda resursen, men den ska kunna plockas isär också. Är det sammanfattningen av deras? Ja, och sen att alla de här legobitarna är tydligt uppmärkta där legobitarna finns, alltså på legobitarna och inte på någon annan ställe av webbsidan där.